Ja, jag ser 18 som har kommit. 20 personer totalt med mig och min iPad. Så jag tänkte börja prata lite grann. Kan ni höra mig? Ja. Ja, bra. Jättebra. Jo, tanken nu med det här Zoom-mötet var att jag skulle ge lite gemensam återkoppling på inlämningsuppgift 1. Och förhoppningsvis har ni alla fått svaren som jag har skickat så att ni vet om... Ni har fått lite kommentarer då på era uppgifter. Men jag tänkte göra en allmän genomgång då med lite saker som kan vara bra att tänka på. Och en grej som jag tänkte på, det var att jag hittade 26 som hade lämnat in uppgiften. Fast det är bara 21 som har fyllt i den här fuskenkäten. Så om ni inte har gjort det, så tänk på att göra det. För att det är mer att man ska göra det så att man blir medvetandegjord om det här med att man ska skriva upp samarbete och källor och sånt här. En annan sak jag tänkte på var det här med Adobe Scan, att många har tagit kort på sina inlämningsuppgifter för att man ritat på papper och så tar man kort och ibland har man missat lite grann och inte fått med hela uppgiften. Det finns ett program, en app som heter Adobe Scan. Adobe är ju samma som gör PDF och allt det här. Då tar man också ett kort med den, men den hittar kanterna på dokumentet och vrider till det så att det blir jämnt och fint. Så det kan vara ett tips att använda. Om vi sen går vidare till själva uppgiften nu med att rita e-diagram. Så en sak som jag tror de flesta har förstått, men som jag såg att någon kanske inte hade tänkt på riktigt, det är att e-diagram är ju ett språk, kan man säga. Det är en samling regler för vad man kan rita och vad det betyder. Så att det är inte så att man kan rita lite hur man vill och så ska den som ser det gissa hur man tänkt, utan figurerna man ritar betyder saker och det är bestämt i förväg vad de betyder. Fuskenkäten finns, tittar man på webbsidorna så om man går från Blackboard till den här länken då som finns i Blackboard, så finns den med både på hemsidan där och på sidan med labbarna, tror jag i alla fall. Jag måste kolla om sidan med labbarna har fuskenkäten också. Ja, det har den. Så att man hittar den ganska lätt där. Det jag tänkte säga vidare då om det här med hur man rider. Jo, tanken är ju att man ska kunna rita ett e-diagram. Man ska kunna använda det när man pratar med andra så att alla förstår då vad det är man har gjort för någonting. Och att man ska kunna lämna över det till och med till någon annan som sen gör databasen, gör tabeller och sånt utifrån e-diagrammet. Och då är det viktigt att alla pratar samma språk, så att säga. Nästa sak som man kan tänka på, det är vad som ska vara med i e-diagrammet. Det är en beskrivning av databasen och vad som ska finnas i databasen. Och en sak som man kan fundera lite på, det är de här servrarna. Ingår de egentligen i spelvärlden? Ja, det beror ju på. Kanske, kanske inte. Är det så att man behöver ha med servrarna som instanser, som objekt i sin databas för att hålla reda på var saker finns? Ja, då ska de vara med i databasen. Är det så att man inte behöver ha det, utan databasen ska vara själva världen? För att servrarna finns ju inte i spelvärlden, utan de är det som spelvärlden körs på. Ja, då kanske servrarna inte ska vara med. Och sen en sak till då som en del har funderat på. Det här med att det står i uppgiften att spelare och monster dör. Och så får de spelarna tappa poäng och monstren försvinner och får skapas på nytt sen då. Ja, ska det vara med i databasen på något vis? Ja, det är väl också lite tveksamt om det ska vara med. För att det här med att en spelare dör, ja, det är ju kanske snarare något som programmet som är själva spelet ska göra. Inte någonting som man lagrar i databasen som ju är det programmets data. Så att en del har försökt rita någonting med spelare dör på något vis, men det... Nej, det är ju förändringar i databasen som spelprogrammet gör snarare än något som ligger i databasen. Om man nu väljer att ha med de här servrarna så står det ju också att IP-numret är unikt, men det kan ändras lite då och då.
Och då kan det ju vara praktiskt att ha en fast nyckel som inte ändras. Och man brukar prata om en surrogatnyckel, alltså en extra nyckel som man bara använder in i databasen. Så det kan vara praktiskt att sätta på ett extra attribut och ett extra nummer på servrarna. En annan grej som jag funderar på, det är ju det här med kopplingarna mellan entitetstyperna. Till exempel, om jag går över till att rita här nu. Ganska många har tänkt så här att ja, vi hade till exempel monster. Vi hade spelare och så hade vi rum. Och då var det ju så att monstren kan vara i rummen och spelarna kan vara i rummen. Och då tänker man sig att ja, då gör vi någon sorts sån här grej att monstren och spelarna finns i rummen. Men då har man tänkt lite galet där, för att om ni har tittat på föreläsningen om flervägs, där vi tar upp flervägsattribut, till exempel filmtittning, att om man har filmer, personer och biografer, att personerna ser filmerna på biografen. Och då är det ju ihopkopplat, så att för att göra en sån filmtittning, då behöver man en person, en film och en biograf. Och det är ju samma sak här, att när jag säger monster, spelar och rum hör ihop, då är det så att man behöver ha ett monster, en spelare och ett rum. Tre instanser av de här entitetstyperna som man kopplar ihop. Monstret, Grendel, spelaren Bengt och rummet, köket till exempel. Och som jag har ritat nu så, ja, det går inte för en spelare att gå och ställa sig i ett rum utan att först gå och hämta ett monster som kan hjälpa till med att stå i rummet. Så att det här är inte rätt. Utan det man skulle göra är, det är ju bara två vanliga tvåvägsattribut på det viset. Monstren finns i rummen och spelarna finns i rummen. Hänger ni med på det? Det får några jag i alla fall. Det är svårt här när man inte har, man ser någon. Men på riktiga föreläsningar så brukar man ju åtminstone se om folk somnar och sånt. Det är svårt att veta här. En annan sak som vi kan ta upp i samband med det här, och det är vad är det för typ av kopplingar de här? Är det ett till ett? Är det många till många? Eller vad är det för någonting? Och jag hade väl, om jag skulle gjort det här, så hade jag kanske tänkt så här någonting, att ja, varje spelare finns i ett rum, och i ett rum, det skulle vara väldigt tråkigt om det bara kunde vara en spelare i varje rum, så att jag har möjlighet att placera flera spelare i samma rum. Och sen samma sak med monster, varje monster står i ett rum, och i varje rum kan det finnas flera monster. Och eftersom monstren kan dö, men de kan inte logga ut eller något sånt, så varje monster måste då finnas i ett rum. Så jag skriver fullständigt deltagande. Så där någonting skulle man kunna göra. Men en del har gjort lite andra lösningar. Till exempel så istället för en etta här, så har man skrivit många. Så att det är många till många samband mellan monster och rum. Och då blir det lite intressant, för frågan är, vad betyder det där många till många sambandet? Är det så att, uppenbarligen så är det ju så att ett monster kan finnas i flera rum. Och i varje rum kan det finnas flera monster. Men det här med att ett monster kan finnas i flera rum, vad är det för någonting? Är det så att, ja, monstret kan vara en lång orm som ligger i flera olika rum. Och liksom ringlar sig mellan rummen. Eller är det kanske så att monstret kan stå i dörren mellan flera rum precis och är på väg från ett rum till ett annat? Eller är det kanske så att de här monstren i databasen, det är inte enskilda monster utan det är en monstertyp. Att om det till exempel finns ett monster som heter grodan, så är det arten eller typen av monster. Och sen så kan det stå ett monster av typen groda i det här rummet. Det kan stå en groda i det där rummet och det kan stå en groda i det där rummet.
Eller, igen då, är det kanske så att monster är visserligen enskilda grodor, men det här är inte en snapshot-databas som visar hur världen ser ut just nu. Utan det här är de rum som monstren har varit i även tidigare. Så att den här grodan, det är visserligen en groda och inte någon typ av groda. Den har varit i de här fem olika rummen, för den går omkring lite grann. Alltså det man kallar en historisk databas, till skillnad från en snapshot-databas som visar världen vid ett tillfälle. Så att ni ser att bara för att jag har ritat ett T-diagram så är det långt ifrån uppenbart hur jag har tänkt och vad det här egentligen betyder. Det där M-et där med många, ja, det kan betyda en hel massa olika saker. Så, det behövs då förklaringar. Vad menar vi med ett monster? Är det ett enskilt monster, och nu slår jag på det monster så blir det skadat, eller är det monstertypen groda och så kan det stå grodor i flera olika rum? Jag skulle väl föreslå att det känns för mig mest naturligt att monstren inte är typer, utan att det är just den här enskilda grodan. För sen när man ska börja slåss med monstren och så slår jag den här grodan så att den blir skadad. Men den har inte dött än, den är bara skadad. Ja, var ska man lagra den informationen i databasen om det bara finns grodtypen? Ska liksom alla grodor i hela spelet plötsligt bli skadade för att jag slår på en av grodorna? Det skulle det ju vara om man hade en grodtyp. Nej, då känns det för mig mer naturligt att varje monster är ett enskilt monster. Okej? Ja, det är några som säger svåra ja i alla fall. Och det där är ju en sak som man får tänka på då. Att man måste skriva förklaringar, för att det räcker inte bara med att rita upp i er diagram. För att det kan som sagt, även om det är ett många till många samband och det syns i er diagram, så kan det betyda en väldigt massa olika saker. Ja, när det gäller förklaringar sen, ja, då det svåra är ju bland annat, ja, dels är det svåra förstås att komma på vad det är man måste förklara, för att jag tror att det är ganska många som inte tänkte på alla de här grejerna. Men sen också hur man formulerar sig. Jag har några exempel på formuleringar här. Vi ska se om jag kan skriva det. Den meningen, om ni kan se den, det försvann inte från delningen på något vis. Ni får säga till om ni inte ser meningen. Flera saker kan finnas på en spelare, ett monster och i ett rum. Bara som ett exempel på en mening som jag såg på en av inlämningarna. Och vad betyder då det där? Ja, det verkar ju handla om någon typ av koppling här, en sambandstyp. Och är det ja, om jag inte alls visste hur det här spelet fungerade, då skulle jag börja fundera på, ja, är det så att då en del av sakerna i spelet kan inte finnas någonstans, men sen finns det flera saker som faktiskt kan finnas på en spelare, ett monster, vet du. Eller betyder det att, ja, en del av sakerna kan bara finnas på ett ställe, men sen finns det flera saker som kan finnas samtidigt på en spelare, ett monster i ett rum. Eller betyder det någonting annat? Och det är ju inte helt uppenbart hur man ska formulera det så att man, det,
är vad man menar. För att jag tror att det som menas här är att ja, i varje spelare och varje monster och varje rum kan det finnas flera olika saker. Men varje sån sak kan bara finnas på en av de platserna. Det är förmodligen det som menas här. För det är ju kanske så det är. Så hur ska man då formulera sig så att det blir begripligt? Ja, det är ingenting som jag kan tala om här nu, utan det kräver lång och omfattande övning så att man lär sig att skriva begripligt. Och det är inget jag kan lära i den här kursen bara sådär, utan det måste man öva sig fram till. Och även få lite återkoppling då, så att man ser att jaha, nu formulerade jag mig, men det var ingen som begrep vad jag menade. Så tänk gärna lite på det i fortsättningen också, att ni formulerar er så begripligt ni kan. En annan sak som har lite med formuleringar att göra här, det är vad man skriver i rutor och sambandsboxar i diagrammet. Exempel. Monster och rum. Och sen står det i uppgiften att monstren kan finnas i rummen. Om vi tänker oss varje monster måste finnas i ett rum, och i varje rum kan det finnas flera monster. Och sen skriver vi kan finnas. För det stod ju så i uppgiften i scenariot. Monstren kan finnas i rummen. Eller jag vet inte om det stod exakt så. Vad betyder då det där? Betyder det att ja, vi ska lagra var monstren får plats? Draken är så stor så den får inte plats i köket, men den får plats i balsalen, medan kaninen får plats i köket. Är det betyder? Och liknande, det står att, tror jag i alla fall, att monstren kan gå runt och plocka upp saker. Plockar upp. Så där kanske. Monstren plockar upp saker. Ja, vad betyder det då? Betyder det där med att plockar upp saker, att om det står i databasen att monstret plockar upp en sak, böjer sig monstret just nu ner och plockar upp saken? Men hur vet vi då vad monstret har i sin ryggsäck eller inventor eller vad vi kallar det? Ja, det är ju en annan sak. Och kanske är det så att man inte egentligen menade plockar upp här, utan det man vill lagra, det är de saker som monstret redan har plockat upp och har. Så det är saker att tänka på när man ritar i diagrammet. Vi är kanske inte heller intresserade av var monstren får plats, utan vi är mer intresserade av var monstren faktiskt är just nu. Och en annan sak då, det här med att samma sak inte kan finnas på flera ställen. Det var ju så här att saker, ja, dels kunde monstren plocka upp dem och bära på dem. Sen kunde de ligga lösa och skräpa i ett rum. Och kanske sådär då, så att varje sak får ligga i ett rum. Och sen kunde spelarna också, nej det där kan inte, så där kan man inte rita. Finns i eller ja, hos en spelare då. Och nu blir det lite samma sak som med monstren här. Vad är en sak egentligen? Om det står i databasen att det finns ett kortsvärd. Är det så då att det finns ett kortsvärd och det ligger i just det här rummet och så finns det inga andra kortsvärd? Eller är det också en sån här typ av sak, så att det står i databasen att det finns kortsvärd och sen kan det ligga kortsvärd i det här rummet och det där monstret kan ha ett kortsvärd? Beror ju på hur man tänker, men igen då ungefär samma resonemang som med monstren. Jag skulle väl i första hand tänka mig att det är enskilda saker. I synnerhet i labb 2 sen, inlärningsuppgift 2, där vi ska börja stoppa in saker i saker så att svärdet kan ligga i en väska och så. Ja, om det då bara fanns typer av saker, då skulle liksom
alla de här kortsvärden som ligger på olika ställen i spelet läggas i alla väskor. Det skulle bli väldigt konstigt. Så att där vill man ha enskilda saker. Och om vi nu tänker oss att det är enskilda saker. Den här sakentitetstypen här är en enskild sak. Och varje sak då, ja, man skulle ju kunna tänka sig att det är ett rep eller någonting så att flera monster och spelare tillsammans kan bära på samma sak. Eller så tänker man sig att saken kan bara vara på ett ställe i taget. Antingen kan ett monster bära den, eller en spelare, eller så ligger den lös i det här rummet. Och det syns ju inte här i diagrammet. Och då får man göra någon form av förklaring då till det. Till exempel skriva dit att de här tre, nej, så där ska jag skriva. Bla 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 skriver jag, så slipper jag komma på en förklaring här då som är begriplig. Man skriver på något, någonting i stil med att varje sak kan bara finnas på exakt en av dessa platser. Okej. Okay. Och en fråga här då. Så E-diagram kan ha olika meningar beroende på förklaring. Ja, allting går inte att uttrycka med ett E-diagram. Och det betyder att en del saker kommer inte med alls. Och en del saker kan tolkas på olika sätt att samma E-diagram kan betyda helt olika saker. Till exempel det här med, är det en snapshot-databas? Eller är det en historisk databas? Alltså beskriver den världen vid ett tillfälle eller vid över tid. Som det där med monstren i rummen. Ja, det här ämnet här. Att varje monster kan finnas i flera rum. Det kunde ju betyda en hel massa olika saker. Så det stämmer att E-diagram kan ha olika meningar beroende på förklaringar. Alltså meningar i den betydelsen hur världen ser ut. E-diagrammet blir ju detsamma. Måste varje entitet ha sina egna nycklar? Ja, när man sen så småningom gör tabeller av det här, vilket är det vanliga, då kommer det att vara så att varje entitetsinstans får ett unikt värde av något slag. Och varje entitetstyp måste alltså ha en nyckel då, till exempel att varje rum får ha ett nummer. Men om ni har programmerat objektorienterat så vet ni att varje objekt har sin egen identitet oavsett om det har någon nyckel eller inte. Typiskt så är det liksom minnesadressen i minnet där det objektet råkar ligga lagrat som är den unika objektidentiteten. Och då behövs det inte någon nyckel. Men det är inget fel att skriva dit. Vi kan ju ge varje monster ett nummer då bara för att det ska bli lättare att jobba med. Och även sakerna kan få nummer. Spelarna hade ju redan namn, har jag för mig, på det här viset. Okej. Jag har nog sagt alla saker som jag hade tänkt att säga, så att varsågoda och fundera på om ni har några frågor och skriv dem. Eller säg dem, det funkar också. Kan man endast ställa frågor om inlämningsuppgifter? Nej, i första hand så är det tänkt för det, men det går bra att fråga om annat också. Ja, här är någon som redan är igång med inlämningsuppgift 3 här. När man ska skapa tabeller. Och vad är skillnaden, är frågan då, mellan att sätta enbart unik på ett attribut mot att sätta primary key som man gör där. Nu är vi inne på SQL då, hur man skriver när man skapar tabeller i databasen. Och de betyder ungefär samma sak. Bägge betyder att den här kolumnen, eller kombinationen av kolumner som också funkar,
är garanterat att vara unik. Det kommer inte att tillåtas av databasen att det finns två rader med samma värden där. Bägge är alltså ett sätt att ange nycklar, eller det vi kallar kandidatnycklar. Den ena är då primärnyckel och den andra är det man kallar en alternativnyckel. Men ungefär som att, ja, teoretiskt sett, man väljer ju en av de möjliga nycklarna som att användas i första hand, och det är det som är primärnyckel. Så primärnyckel betyder bara att det är den här vi använder i första hand. Sen internt i databasen så kan det hända att sakerna i tabellen sorteras eller lagras i ordning ut efter primärnyckeln, så att det blir lite en aning snabbare att hitta saker via primärnyckeln än via något som bara är unikt deklarerat. Men i princip betyder bägge samma sak då. Så man kan sätta primary key istället för unik. Ja, om man bara har en möjlig nyckel i tabellen, då ska den heta primary key. För annars så kommer alla som ser den där att tycka att vad har de gjort så där för? Varför finns det ingen primärnyckel när det finns någonting som är unikt? Så skriv inte bara unik, utan skriv primary key på det som är tänkt som primärnyckel. Och om det sen finns någon annan möjlig nyckel i tabellen som också är unik, så får den heta unik. Okej. Men man väljer alltid en primary key. Ja, en del databashanterare så behöver man inte göra det, men då blir det väldigt konstigt, och jag skulle tycka att det var en väldigt konstig design att inte ha en primärnyckel. Så varje tabell ska ha en primärnyckel. I en relationsdatabas som alltså jobbar med tabeller. Som sagt, objekt är lite annorlunda. Även om man har två kandidatnycklar eller flera. Ja, säg att vi till exempel har en tabell över våra anställda i företaget. Och så har vi en kolumn för personnummer. Vanliga svenska personnummer. Ja, det är unikt. Och så har vi dessutom ett anställningsnummer som också är unikt. Då har vi två kandidatnycklar. Och då väljer vi en av de där som har varit primärnyckel. Och kanske är det lättare att jobba med anställningsnumret då, så slipper man referera till personnummer överallt i hela databasen. Så att då blir det anställningsnumret primary key, och så skriver man unik på personnumret. Vet om det finns något kommando i Batch SQL för att se alla sina constraints för en viss... Låt mig kolla. Jag tror att det funkar med describe table. Jag skriver BSQL. Och så tar jag tabellen avdelningar till exempel. Och så skriver jag describe table avdelningar, och ja, då får jag ut alla constraints här. Den har en kolumn som heter nummer och en kolumn som heter namn, och sen finns det en constraint som är primary key och dessutom är unik, och sen har jag till en check, ett par check constraints där också som är en annan variant. Så att ja, det funkar. Och om vi pratar, nästa fråga är: hur gör man för att se de tabeller som finns? Då kan man skriva describe schema. Och om jag heter DBTech 0 så skriver jag describe schema DBTech 0. Och så bläddrar den fram en massa tabeller som finns. Ja, under förutsättning att det är Mimer vi pratar om då. Olika databashanterare kan ha olika sätt att göra det här. List tables tror jag inte funkar. Ja, men det funkar i Mimer också, det gör det. I MySQL eller MySQL då, så tror jag att det heter show tables. Det minns jag inte riktigt om det gör. Men det kan variera lite grann. List tables funkar också i Mimer. Skillnaden mellan list tables och describe schema är att
Describe Schema ta med vyer och sådana saker också. Ah, här kommer en fråga. I övningsuppgift 3, där är meningen att man ska lösa problemet med att vissa foreign keys kraschar och så vidare. Låt mig kolla här nu för att, så att jag inte blandar ihop saker här. Där har vi det. Just det, i övningsuppgift 3 sen då, när man jobbar med MIMER och SQL. Då är det meningen att man får en exempeldatabas och sen ska man skapa de här främmande nycklarna som de inte har lagt in i den databasen. Alter table och skapa nycklar. Då kommer man att märka att ja, det finns fel i databasen. Så att man kommer, om man försöker genom en foreign key-kopplingarna, så kommer man att märka att ja, det där funkar ju inte, för att databashanteraren är så smart att när jag skapar en foreign key, en främmande nyckel i en tabell som inte tidigare hade det, då kollar den att de data som redan finns, att de faktiskt uppfyller det. Så att det man kommer att märka är att ja, här finns det fel i databasen som man kanske hade sluppit om man hade haft alla de här villkoren redan från början. Sen hur ni väljer att hantera det där, om ni tar bort rader eller ändrar eller kanske struntar i det, det får ni välja själva. Det är en övningsuppgift, så att det ska inte redovisas någonting på den. Okej. Men nästa fråga här. Meningen är att man ska fatta, det är det där med att det fattas data så att man inte kan skapa foreign keys. Ja, man ska ju märka då att det finns, det kanske står någonstans i den tabellen att en anställd jobbar på avdelning 17. Och så tittar man i avdelningstabellen så finns det ingen avdelning 17. Då är det ju något fel med databasen. Och det är det man slipper med de här foreign keys och främmande nycklarna. Ja, det är riktigt. Kommer vi att ha projekt i kursen? Är en fråga. Nej, det enda som är i den här kursen som ni ska jobba med, det är ju de här inlämningsuppgifterna och övningsuppgifterna. Så att det är inga större projekt. Om man vill så kan man ju se uppgifterna som en sorts små projekt. Men det är inte något riktigt projektarbete, nej. Hur ska man redovisa inlämningarna om man jobbar i en grupp? Jo, då ska man ska ju lämna in en rapport i gruppen. Har det varit, är man två stycken som sitter och jobbar tillsammans, ja, då får man ju lämna in en rapport där det står bägge namn. Är man en stor grupp, man är liksom 5-10 stycken, då är det ju fortfarande så att varje grupp ska, varje alltså grupp på en eller två eller i nödfall tre personer, men varje liksom labbgrupp som har suttit och gjort de här uppgifterna och provkört och saker, de ska lämna in en rapport. Men som det står då, så ska man berätta alla som har varit med och jobbat med uppgiften. Det är alltså tillåtet att samarbeta i större grupper än de här små labbgrupperna som gör varsin inlämnings, varsin rapport. Men då måste man redovisa det. För det ser så dumt ut när jag tittar på dem, så ser jag samma lösningar som kommer från tre olika grupper. Och då, det är lite det som den här fuskenkäten är till för att medvetandegöra om att då vet ju inte jag om det är så att en grupp kanske helt enkelt har stulit en färdig lösning av någon annan. Sånt har ju hänt i världshistorien tyvärr. Så skriv bara källor och vilka som har hjälpt till, så blir det okej. Okay. Nästa uppgift, om man redan lämnat in inlämningsuppgift 3 men använder bara unik i tabellen, inte primary key, ska man lämna in igen eller bara ett litet fel som inte spelar så stor roll? Det är Habib som kommer att rätta den då, så att jag tänker mig att han kommer att skriva en kommentar där om varför har ni gjort så där, när det hade varit mer naturligt att ha definierat primärnyckel hela tiden.
jag skulle inte lämna in någon ny rapport bara för det. Däremot kan man ju mejla att, om man vill kan man mejla och säga att ja, vi tänkte inte på det här då, men egentligen borde vi haft primärnyckel också. Nästa grupp. I en grupp två personer behöver man bara lämna in en uppgift och en rapport. Ja, precis. Om inte annat så blir det ju bara hälften så många uppgifter för mig att rätta då om man jobbar tillsammans, att man på två personer lämnar in en rapport. Ja, jag väntar på frågor. Kan man jobba tre personer i en sån grupp? Helst vill jag ha en eller två personer. I nödfall så är det okej med tre personer. Säg till exempel att man sitter isolerad i coronakarantän i en korridor, tre stycken som går samma kurs. Och så gör man allt sammans tillsammans. Då skulle det bli lite konstigt om, eller det blir onödigt att en av personerna då måste skriva en egen rapport bara för att. Så att det är, om ni tycker att ni har särskilda skäl så är det okej att lämna in på tre personer. Ja, ja, jag sitter och väntar och så får vi se om det kommer några fler frågor. Oh, nej, det verkar inte vara några frågor direkt. Så låt mig bara kolla när nästa var. Ja, vi har ett Zoom-möte på onsdag också, samma tid 10:15. Ja, här kom dessutom en fråga. Stämmer det att uppgifter som lämnas in i tid ger gratis poäng på ordinarie tentamen? Ja, det gör det. Det är riktigt. Så att man får en extra poäng på tentan för varje uppgift som man har lämnat in i tid. Ja. Ja, men då tror jag att jag, om det inte väldigt snart kommer någon fråga eller någon indikation på att någon vill fråga, men det stämmer. Här. Hur många poäng är det som krävs för godkänd? 4-5. Kan man alltså få plus 5 poäng jämfört med, ja just det, man kan få plus 5 poäng. Det varierar lite med tentan och ni kan ju kolla på gamla tentor så ser ni hur det brukar vara på första gångs tentan där. Det kan variera lite beroende på hur svåra jag tycker att uppgifterna är och sånt. Hur många poäng. Däremot kan jag säga en sak till om tentan och det är det här med att den här grundläggande datamodelleringen. Den grundläggande datamodelleringen, att rita e-diagram och sen skapa tabeller, det är en viktig del av kursen. Så att de uppgifterna på tentan sen, om det kommer sådana, måste man ha okej svar på. För annars så blir man underkänd även om man har poäng så att det räcker till poänggränser och så. Då det är labbtillfällen schemalagt på Kronox. Nej, utan som jag har mejlat ut förut då, tror jag så. Kronox-schemat gäller egentligen inte längre. Utan det som gäller är det som finns, som jag har lagt upp på webben här, med när Zoom-möten är. Så att låt mig titta på schemat här. Ja, det ligger kvar en massa föreläsningar och labbtillfällen i schemat här, men som ni ser så är lokalerna borta, så att det är inte någonting som kommer att bli då. Sen beror det ju på, Haddy ska ju ha de tre sista inlämningsgifterna och det kan hända att han lägger in någonting och då kanske han gör det i första hand på de tiderna. Men de enda Zoom-möten som jag kommer att ha, det är de som finns i den här planeringen som finns på webben. Ja, här kom det en fråga till. Är det en föreläsning imorgon samma tid? Det är ju inget sånt här Zoom-möte imorgon, utan det är ett Zoom-möte på onsdag.
Att det står föreläsningar i det här, i den här planeringen, det är för att det är förslag på när man kan titta på de inspelade föreläsningarna. Okej. Okay. Då avslutar jag mötet. Ha en trevlig kväll.